Oj, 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 alltså kolla vilken mojänggrej, alltså kan man ta den med sig, tror jag. Vad är det för någonting, alltså vad kan det vara? Det är en grej, det är ett gungbräde. Är det ett gungbräde? Du, alltså vet du, då vet jag. Den ska man gunga på, det ska jag göra. Oj, gör det. Nej men snälla vän, ett ögonblick. Vadå? Lyft på det, ska jag visa. Det är där borta. Oj. Det är där borta det händer. Just, jag pilar dit. Där har vi spänningen. Där det gungar. Oj, oj. Alltså, jag tycker det här med gungning, det är lite överskattat. Ja. Vänta nu, jag glömde en sak. Man ska vara två. Det ska vara en som sitter där och gungar och en som sitter här och gungar. Dumt av mig inte komma ihåg det, förlåt mig. Jag ska vara två här och sen på andra sidan. Vad gör du här? Du ska ju vara på andra sidan. Det här är ju min enda. Vadå? Du får gå över på din enda. Jo, det är ju min enda. Dumt med. Hoppa upp nu, skynda dig på is och gungshuken så det är klokt. Vad går det inte? Det är för kort. Alltså kort, kan inte du ta den här sidan? Kom över på den här sidan, här är det lågt och bra. Jag tar den här. Det är tur att man är lång och restig så att man kan ta ner en gunga. Titta. Så ska det gå till. Där ja, vad är det nu då? Alltså jag vet inte. Tänk att allt ska komma. Alltså jag rörde den inte alltså. Plötsligt så bara kom det så här, bara försvann alltså. Nu vet jag. Kom hit. Odigt tåg. Om du skulle vilja vara vänlig och sitta här nu. Hålla dig fast i byggen här nu. Sitt rakt fram. Så går jag dit bort till min plats. Bra idé. Fast du, aktar alltså. Vad sa du? Aktar alltså. Aktar, det var ordet. Ja, du kom hit och du måste hålla med han. Hjälp mig. Där är högt. Oj. Det slog ut. Tack för hjälpen. Ja. Tack för hjälpen. Helt bra med hjälpen. Tack så mycket. Du klarar mig själv. Det är bra. Du kan nog hoppa upp där borta och se. Magnus! Ja? Alltså det är någon har knyckt gången alltså. Hela min sida är borta. Ja men förlåt mig ett ögonblick. Får jag lov att fråga vad ni håller på? Håll på gunga lite grann. Gunga? Ja, en aning. Jag har inte gungat en enda gång. Jag har stått och tittat en lång stund. Ni vet inte hur man gör. Jag har inte kommit igång riktigt kan man säga. Ja, det är inte så konstigt. För ni kan ju inte komma upp. Är det inte trimmad alltså riktigt? Titta här va. Ja. När ni har försökt komma upp så har antingen den sidan varit nere. Ja. Och den uppe va. Just. Det känner jag igen. Eller också har det varit precis tvärtom. Nämligen så här. Ja. Precis. Den har varit nere. Ja. Och den uppe. Det är problemet. Så kan det inte gå till. Du kan inte komma upp. Nej. Tror jag. Nej, just det. Därför måste man göra så här. Att den är i jämvikt va? Varken upp eller nere, enorm sida va? I balans. Då kan man komma upp på det. Ja just det. Vi skulle precis göra det alltså. Ja, det var precis, vi var på väg. Precis på väg. Skynda dig på nu. Är du klar? Och 1, 2, 3. Oj, Eva! Titta vad högt uppe jag är alltså, titta. Och vad läskigt. Oj. Och hela himlen och tunn luft och hela, alltså. Som en bergsbestigare alltså, fast jag vill komma ner. I min tur. Ja. Åh! Upp! Åh, fantastiskt, vilken utsikt! Vad är det där? Det är Myra! Nej, det är Eva! Hej! Vi gungar lite! Ja. Och gung! Och titta, nu är jag uppe och så åker jag ner! Nu är jag uppe och så åker jag ner! Och nu är jag uppe! Uppe! Du, stopp! Ja. Du gör ett jättegung! Ett jättegung, så jag riktigt håller i hatten gung! Ja, just det! Alltså, kolla nu Eva, nu ska du få kolla på gungarna här! Och nu är jag uppe! Och det skulle innebära då att jag är nere.